Da skal vi se på det store bildet internasjonalt. Og spenningen mellom stormaktene den øker. Vi er fortsatt i en pandemi. Hva er det store sikkerhetsbildet akkurat nå? Han som skal gi oss analysen, han er formann i European Council on Foreign Relations. Han er skribent for Washington Post, og han er kanskje aller best kjent som tidligere statsminister og utenriksminister i Sverige. Og Carl Bildt, du er med oss fra Stockholm. Velkommen til sikkerhetskonferansen. Takk, takk. Ja. Og vi gleder oss til å høre dine perspektiver på verdensbildet her og nå med sikkerhetsblikk. Vær så god, ordet er ditt. Takk, og takk for muligheten også å kunne lytte på interessante perspektiv og interessante diskusjoner under den tid som har vært på konferansen. Vi lever jo i en tid når begrepet sikkerhet har fått helt nye dimensjoner. I går så var det ett år siden Verdenshelseorganisasjonen WHO forklarede at vi stod midt oppe i en alvorlig pandemi, og få av oss kunne da innse hva dette skulle lede til. Sen dess har 2,5 millioner mennesker rundt om i verden forlorat livet, og verdensøkonomien kastes inn i dess djupeste kris siden 1930-tallet. Nå var tidligere så hadde Europa plutselig vaknet opp til en massiv flyktingkris som satt oss alle på prov. Og det var just efter det at vi hadde begynt å så sakteliga få fast mark under føttene efter alle efterverkninger av den plutselige enorma globala finansiella krisen 2008. Vi lever alldeles uppenbart i en tid där vad vi kallar svarta svanar, de plötsliga överraskningarna, har blivit allt vanligare. Och dessa svarta svanar, de dyker ju upp i ett skede där vi också ser stora förskjutningar i själva förutsättningarna för den globala utvecklingen. Och därmed också för våra länders utveckling och våra länders säkerhet. Det är 3 decennier sedan ungefär som det en gång så mäktiga sovjetiska imperiet befann sig i sina dödsryckningar. En brutalt delad värld ditintills gav vika för nya förhoppningar om samarbete, om fred, om demokrati, inte bara i vårt Europa utan i världen i dess helhet. Och många av dessa förhoppningar kom ju dessutom också att infrias. Vi kunde bygga ett mycket bredare och bättre europeiskt samarbete. Och den ekonomiska utvecklingen i världen pressade tillbaka fattigdom. Förenta nationerna, till och med det säkerhetsråd, fick under en period en ny vår. Men det var då det. Sedan lite mer än ett decennium så är det ju uppenbart att utvecklingen har, utvecklingens pil, om man säger så, har börjat att ändra riktning. Vi har kommit in i det som jag brukar kalla den nya oredans tid. Jag tycker man kan tala om 3 stora megatrender under den här perioden. Den första är ju alldeles uppenbart att den globaliseringens kraft, omvandlande kraft som vi såg så tydligt under decennierna omedelbart efter sammanbrottet för 30 år sedan har utmanats av geopolitikens påtagligt starka återkomst. I vårt eget Europa ser vi det ju i ett revisionistiskt Ryssland i vårt Europas östliga delar. Och vi ser det nu allt tydligare i ett mer maktmedvetet och starkare Kina. Vi ser hur konfrontationerna i olika avseende tonar upp. Och vi ser hur globalt samarbete praktiskt taget om allting håller på att bli allt svårare. Den andra megatrenden är ju att efter ett skede när politiken i våra västliga demokratier dominerades av ideologiska frågeställningar och ideologiska förhoppningar av olika slag, så har vi kommit in i ett skede där det är mera frågan om identitet i olika avseenden som blivit dominerande och styrande. Vi ser en påtagligt, ibland till och med en rå nationalism växa fram mellan och inom länder. Och vi ser ju grupperingar i vår egen del av världen med andra delar av världen som griper tillbaka i föreställningar om den mörka historien och sjunker ner i en extremism som hotar våra öppna samhällen. Och den tredje megatrenden, alldeles uppenbart, är ju att vi befinner oss mitt uppe i ett gigantiskt teknologiskt skifte. Vi lämnar en
fossilbaserad industriell era. Den lämnar allt tydligare plats för en digital era som, bortsett från allting annat, ger helt nya möjligheter till också ekologiskt hållbar utveckling. Men som stöper om inom våra samhällen och stöper om mellan länder och stöper om mellan regioner. Och det är bara början. Och tillsammans så skapar dessa tre megatrender nya förutsättningar för utveckling och nya utmaningar också för säkerhet. Just nu är vi ju inne i ett mer optimistiskt skede efter skiftet i Vita huset i USA. Vi är tillbaka, förkunnade president Biden när han talade inför veckan inför en europeisk publik via nätet som vanligt. Och lättnaden över att nu sitter en fullt normal person på den viktigaste positionen i världen, den är alldeles påtaglig. Men samtidigt finns det ju en smygande insikt om att allt kanske inte är tillbaka till vad det en gång var. Vi ser ju ett djupt splittrat USA. Dess militära kraft är förvisso obruten. Och dess kraftiga förmåga till innovationer fortsätter att omvandla världen. Men det går inte att alldeles bortse från det som hänt. Och ingen kan veta om historien en dag kommer att se Donald Trump eller Joe Biden som parentesen i utvecklingen. Vi hoppas ju intensivt på det förra. Men kan ändå inte alldeles utesluta det senare. Och vårt beroende av vad som händer där borta i USA är som bekant mycket betydande. De ekonomiska effekterna av pandemin är många. Men ett är tydligt. Kina tar ytterligare ett steg framåt i den globala ekonomiska hierarkin. Det sägs att den kinesiska ekonomin nu kommer att passera den amerikanska som världens största 5 år tidigare än vad man tidigare hade trott. Och det är om bara lite mer än 5 år. Förra året gick Kina om USA som EUs största handelspartner vad gäller varor. Och förra året såg vi också att det var fler utländska direktinvesteringar i Kina än vad det var i USA. Utrullningen av de viktiga nya 5G-näten i Kina ligger klart före USA. Som, det ska ju tilläggas, ligger klart före Europa. Det är inte förvånande att man i USA nu fruktar att det ska hända med dem vad som hände med Storbritannien på 1870-talet. Att man håller på att bli omsprungen. Lätt överdrivet kan vi tycka. Men tveklöst är att denna fruktan nu styr allt mer av den amerikanska politiken. Dess politiska, dess ekonomiska, dess militära kraft vänds allt mer mot det man kallar det indo-pacifiska området. Kampen mellan USA och Kina, vår tids viktigaste kraftmätning, handlar dock inte främst om kontrollen över östkinesiska eller sydkinesiska sjön eller några andra landområden av klassisk karaktär, utan den handlar om kontrollen över de teknologier som kommer att forma framtiden. För 200 år sedan så var det i Storbritannien som man uppfann ångmaskinen. Man kunde börja utnyttja kol och energi i stor skala. Man kunde bygga en flotta som var stark och kunde dominera världshaven. Och man kunde lägga de kablar som kontrollerade flödet av informationen, teknologierna, kontrollen av dem, gjorde Storbritannien till en världsmakt. Men mot slutet av 1800-talet gick uppkomlingen på andra sidan Atlanten om. Här kom elektriciteten, här kom oljefälten, här kom det löpande bandet, här kom flygplanen, här kom atombomben, transistorn och mikroprocessorn. Och hur ser det ut om ett decennium eller två? Var får digitaliseringen starkast kraft? Vem blir snabbast med att på bredden utnyttja artificiell intelligens? Var kommer vi att se de första riktiga kvantdatorerna tas i bruk? Vi kan inte veta, men vi ser hur kampen hårdnar och att den spiller över också till andra områden som kan komma att beröra oss mer direkt. Riskerar vi europeer att klämma sönder i konfrontationen? Ett mindre förutsägbart USA, ett Kina som påtagligt flyttar fram sina positioner, en kamp om kontrollen över framtiden. Men för oss
också ett revisionistiskt och osäkert Ryssland. Ett är klart. En regim som försöker att förgifta sina politiska motståndare är ingen regim som har förtroende för sin egen stabilitet. Osäkerheten om framtiden ökar tydligt i Ryssland. Är ett stabilt litet regimskifte utan ett instabilt större regimskifte möjligt? Ingen vet. Men alla vet att skiftet på ett eller annat sätt kommer. Men ett Ryssland med en regim som är allt mer nervös för sin egen framtid är ett Ryssland vars agerande kommer att bli allt svårare att förutse. Det är ingen alldeles idealisk granne. Vi ska heller inte bortse från klimatfrågans betydelse. För ett land som är större i Arktis än alla andra länder i regionen tillsammans och mer beroende av export av fossil energi än någon annan större utvecklad ekonomi. Och till dessa mera geopolitiska osäkerheter kommer helt nya frågor om säkerhet som har diskuterats en hel del den senaste timmen. Under lång tid handlade ju säkerhet för våra nationer kanske främst om att försvara en gräns eller en position. Det kunde ha varit Lyngenfjorden eller Oskarsborg eller Glommenlinjen eller vad det nu var genom historien. Det fanns tydliga gränser och det var en tydlig skillnad mellan fred och krig. Men i den digitala världen och tiden är det annorlunda. Vi ser inte bara att gränsen mellan fred och krig håller på att suddas ut, utan också att gränser som sådana inte betyder vad de betyder för. Vi befinner oss i en värld av kontinuerliga konfrontationer i de nätverk som dag för dag blir allt viktigare för våra samhällen och våra ekonomier. Och det är bara början. Vi befinner oss bara i början av den digitala omvandlingen. Kanske om jag går tillbaka till jämförelse med den industriella eran, kanske har vi kommit till den andra generationen av ångmaskiner i skiftet från den ena till den andra eran. Och vi vet ju att det hände en hel del efter det. Vi förstärker våra militära försvar för att kunna hantera den nya osäkerheten. Det är en absolut nödvändighet. Men skyddet av våra samhällen måste nu också ske mycket, mycket bredare. Snart är vi i en situation där det kanske blir algoritmernas hypersnabba konfrontationer som i kritiska lägen kommer att avgöra om våra samhällen kan stå fast eller om de kommer att falla samman. Och där vår säkerhet är beroende också av säkerheten i såväl cyberrymden som i den yttre rymden. Och där konfrontationen långt borta i andra delar av världen på bråkdelar av sekunder kan slå rakt in i våra ekonomier och samhällen. För små nationer som Sverige och Norge blir samarbeten än viktigare än vad de har varit tidigare. Vi måste vidga blicken vad gäller de situationer vi kan komma att ställas inför. Vi måste bereda oss för det oväntade, de svarta svanarna. Och för att snabbt kunna ställa om till någonting som vi inte var riktigt förberedda för. Vi måste ha ett skydd på djupet av våra digitaliserade samhällen. Är detta möjligt? Kan vi klara det? Ja, jag tror det. Våra små nordiska demokratier är i grunden starka. Även i en tid där desinformation försöker att destabilisera. Och vi har en kombination av egen teknisk förmåga och öppenhet för samarbete med andra som ger oss betydande möjlighet. Men vi befinner oss som sagt i den nya oredans tid. Kommer vi att komma fram till en ny global och regional stabilitet? Till en fungerande världsordning som ger oss alla säkerhet? Kanske. Men vi måste nog realistiskt inse att det nog ligger rätt långt fram i tiden. Tack. Tusen takk skal du ha, Carl Bildt. Og det er mange interessante ting du trekker fram. Og fordi vi også er på denne sikkerhetskonferansen til Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, så la oss ta rett tak i den digitale utviklingen. Der du har sagt at Kina er en rising digital superpower. Og det at vi har en slik supermakt i emning og utvikling,
Hvordan kan vi i små nordiske land konkurrere med det? Vi kan konkurrera på enstaka områden utan tvekan. Finland och Sverige tillhör de världsledande vad gäller 5G-teknologin som bekant. Men vi kan ju aldrig tro att vi kan vara ledande vad gäller alla dessa teknologier. Vi är beroende av samarbeten, industriella, näringspolitiska, politiska samarbeten med andra länder. Och jag tror att väldigt viktigt för framtiden blir om vi kan få en tätare dialog i de digitala frågeställningarna mellan Europa, främst EU i det sammanhanget, och USA. Skulle vi gå olika vägar i olika viktiga hänseenden så kommer Kina att få större möjlighet att dominera den framtida digitala världen. Och så är det denne naboen vår i norr, Ryssland, inte ideell granne som du var inne på, men nu har vi haft sanktioner i många år. Noen begynner å ta til ordet for at det er på tide å justere på det. Hva tenker du vi skal gjøre for å få et bedre forhold til Russland? Det er jo framfor alt Russland som måste ta steg for et bedre forhold til oss. Og det handler framfor alt om å respektere de grunnleggende prinsippene for den europeiske sikkerhetsordningen. Framfor alt respekten for territoriell integritet. Det handler om Donbass, det handler om Krim. Jag tycker att det skulle vara så svårt för Ryssland att acceptera att Donbass tillhör Ukraina och att dra tillbaka den de facto ockupation man har av delar av det ukrainska territoriet. Det skulle skapa, Krimfrågan kanske ligger i ett lite lägre perspektiv, men i alla fall, det skulle skapa helt nya förutsättningar för samarbete. Men där är icke den ryska utvecklingen som vi ser den idag, och jag tror att det är också en hårdare inrikespolitiskt klimat. Vi ser att de nu försöker liksom begränsa internet lite mera. De är rädda inför Duma-valet i september. Det finns en osäkerhet i det ryska samhället om det här kommer att se ut när Putin-eran, den långa Putin-eran, förr eller senare, han är inte odödlig, förr eller senare går mot någonting annat som ingen vet så mycket om. Och hvordan ska vi förhålla oss till det? För du är väldigt kritisk till att pröva ge lite för att få bättre förhåll. Men ska vi bara stå stelt? Ja, i den meningen vi ska stå fast på våra principer, det tror jag är oerhört viktigt. Skulle vi acceptera att man kan ändra gränser med våld så kommer det inte vara sista gången som vi ser det i Europa. Det är en grundläggande princip som vi inte kan ge upp för. Sen har vi en grundläggande inställning när det gäller respekt för mänskliga fri och rättigheter. Ryssland har undertecknat inom ramen för Europarådet och europeiska konventioner åtaganden, vi ska kanske vara medvetna om begränsningarna i våra möjligheter att påverka den inre utvecklingen i Ryssland. Men man kan inte begära av oss att vi ska vara tysta när grundläggande fri- och rättigheter på ett helt brutalt sätt undertrycks i ett europeiskt grannland. Så fungerar inte våra demokratier, tack och lov. Och så ser vi en situation där Ryssland nu har fått en oppositionsledare med brei appell efter att Navalny då är satt i fängsel efter att ha blivit försökt tagit liv av. Kan den saken bli en game changer i Ryssland, tror du? Kanske inte i sig, men jag tror som jag sa att reaktionen från de ryska myndigheternas sida där man alldeles uppenbart försökt att döda honom, förgifta honom och sen sätta in en massiv desinformationskampanj för att dölja vad som har inträffat. Det visar nervositet. Det här är ju en regim, ett system som har byggts upp med från rysk utgångspunkt viss framgång under ett antal decennier. Men där man vet att det står inför en förändring, men man vet inte hur man ska hantera förändringen och man vet inte vad som kommer efter. Och då blir det den här typen av nervösa drag. Jag tror, som sagt, Duma-valet i september är man nu väldigt nervös för. Inte hur det kommer utfalla, för det ser man till på ett eller annat sätt. Men vad som kommer efter kanske får man protester. Och i vilken utsträckning detta får effekter också på utrikes- och säkerhetspolitiken, svårt att veta, kan inte uteslutas. Men en liten ökad vaksamhet från vår sida tror jag är alldeles nödvändig, samtidigt som vi ska respektera Rysslands legitima intressen och inte göra sånt som provocerar dem i onödan. Och så ser vi att Ryssland och Kina också har ökat samarbete både förrättningsmässigt och militärt. Vad tänker du om den utvecklingen? Den finns ju anledning att följa mycket noggrant och se hur långt den kan gå. Jag tror att det finns gränser för hur långt den kan gå, men det vet vi inte. Men det som vi från
säkerhetspolitiska utgångspunkt har anledning att vara orolig för, det är om man får en konfrontation i Östasien mellan till exempel, ja, säg Taiwan, amerikanska och kinesiska intressen, Japan, en stor konfrontation i Östasien som plötsligt skapat utrymme för Ryssland att göra olika saker i vår del av världen när den amerikanska makten är helt upptagen av vad som inträffar i Östasien. Så att dynamiken mellan Ryssland och Kina har en direkt påverkan, skulle jag säga, också på förutsättningarna för vår säkerhet. Och så är USA självklart alltid med i detta bilde. Och hur är USAs säkerhetsfokus först och främst nu? Det är Asien. Det är väldigt tydligt. Alltså, Biden-administrationen publicerade för några veckor sedan, vilket är unikt att göra det så snabbt, vad man kallade Interim National Security Strategy Guidance, alltså en förstrategi eller förstudie för sin nationella säkerhetsstrategi. Och där räknar man upp vilka områden man är intresserad av. Och det är alltid Indo-Pacific, det är Europe och det är Western Hemisphere, det vill säga Kanada och Mexiko, i den ordningen. Det här är ju en förskjutning som har skett under rätt lång tid, men den accelererar, den här förskjutningen. Och vi ser ju nu i den amerikanska diplomatin, imorgon kommer president Biden att ha ett virtuellt toppmöte med de så kallade kodländerna, det är Indien, det är Japan, det är Sydkorea. Och vi ser att Tony Blinken gör sin första resa till Japan och Sydkorea, och därefter så åker han och Jake Sullivan, nationella säkerhetsrådgivaren, till Anchorage i Alaska och träffar de två under Xi Jinping ledande personerna när det gäller den kinesiska utrikespolitiken. Så att prioriteringen är rätt uppenbar och rätt naturlig. Och vad betyder det för Ryssland, som är här i landet lätt har fokus på när det gäller säkerhetspolitik? Ja, det har vi av lätt insedda skäl, för att vi ligger inte i Asien, vi ligger där vi ligger. Ja, det vet vi ju inte riktigt. Jag tror att det behöver inte ha någon direkt inverkan, men långsiktigt så innebär det ju att den amerikanska möjligheten att finnas i Europa kommer i en krissituation, kan komma att vara mer begränsad än vad som kanske tidigare var fallet. Det här är långsiktiga utvecklingar. Och vad det leder till för kalkyler på rysk sida, det kan vi bara spekulera om. Och så är du en varm talsman för Europa och Europas möjligheter till att leda an också i utveckling. Och när man nu kommer gradvis ut av en pandemi, vad är Europas möjlighet till att få fart på samarbete igen? Det återstår ju att se, va? Men det sker ju väldigt stora satsningar i Europa nu. De här stora jätteprogrammen som man har beslutat om för att gemensamt inte bara lyfta ekonomierna igen, utan för att göra dels den gröna omvandlingen, jag har inte talat så mycket om klimatfrågan idag, och dels den digitala omvandlingen. För att här är det så att vi ligger ju, vad gäller den gröna omvandlingen, är det ingen tvekan om att Europa är den ledande kraften. Men vad gäller den digitala omvandlingen så är jag ju bekymrad över att vi håller på att hamna lite grann på efterkälken. Europakommissionen publicerade igår en ambition vad gäller Europas digitala utveckling som var bra och ambitiös. Frågan är bara om vi har instrumenten och om politiken har lagts om tillräckligt för att klara detta. Det återstår att se. Och så är Norge medlem i FNs säkerhetsråd. Vad möjligheter ser du i det? Det finns ju alltid betydande möjligheter att göra ett avtryck, kanske inte på alla frågor, man ska koncentrera sina insatser. Sverige satt ju säkerhetsrådet för något år sedan och agerade kanske lite för brett enligt min mening, men koncentrerade sig väldigt mycket på frågor om kvinnors rättigheter, vilket var viktigt att få in detta i olika typer av resolutioner. Små länder kan ju spela en överbryggande roll i olika frågor. Norge har ju en tradition av konfliktlösning som jag tror tjänar landet väl. Norge har en tradition som är stark vad gäller globala hälsofrågor som har kommit väldigt mycket i fokus. Så att det finns för vissa områden där jag utgår från att Norge kommer att utnyttja sina klassiska styrkor för att ha inflytande också i säkerhetsrådet, också i en situation när det kanske är låst i många andra frågor på grund av konfrontationen med Moskva eller med Peking i andra frågor. Och sett då med ditt blick, vad är det viktigaste, mest intressanta spörsmål i säkerhetspolitiken
i det året vi går inn i nå? Ja, det är ju hur teknikkonkurrensen mellan USA och Kina kommer att utvecklas och vilka effekter den kommer att få på Europa. Vi ser ju redan nu problem när det gäller tillgång till halvledare. Det finns andra anledningar till det också, men det faktum att vi är oerhört beroende för de mest avancerade halvledarna som vi har i alla möjliga saker. Huvuddelen av produktionen ligger i Taiwan i någon utsträckning, i Sydkorea. Amerikanerna försöker nu strypa Kinas tillgång till halvledare. Det leder också till att till och med den europeiska bilindustrin nu har svårt att få fram halvledare för den bilproduktion som är en väldigt viktig del av den europeiska ekonomin. Så att det är ju en... Här ser vi gränsområdet mellan äldre klassisk säkerhet och nya säkerhetsutmaningarna i våra olika samhällen. Det är ett konkret exempel på saker som vi ser just nu. Tusen tack ska du ha, Carl Bildt i Stockholm. Tackar.